Hej, Joakim Malmström här, Sveriges riksantikvarie. 24 februari så inledde Ryssland ett anfallskrig emot Ukraina. Ett krig i Europa, ett krig i Sveriges närområde. Redan dagen efter att kriget hade inletts så hade jag kontakt med Fedir Andruchuk, chef för Nationalmuseet för Ukrainas historia i Kiev, för att etablera kontakt, höra hur vi från svenskt håll kunde på olika sätt bistå och stötta Ukraina i den situation som nu rådde. Idag har jag med mig Fedir på länk direkt ifrån Kiev för att fråga honom och få höra om hur situationen har utvecklats i Ukraina och hur man på olika sätt har arbetat med att skydda kulturarvet och kulturmiljöerna från kriget. Hej Fedir. Den Hej. Första frågan blir, vad sa du, vad blev viktigt för ukrainarna och för er som arbetar med kulturarvet när det här anfallskriget från Ryssland började? Jag skulle säga att hela befolkningen blev indelade i två stora grupper, eller representerade två stora grupper. Den första största gruppen, vi inkluderade de som prioriterade sina egna och anhörigas liv. Och den andra, det är de som bestod av pliktberoende folk som försvarade stan eller jobbade på strategiskt viktiga objekt i staden. Så i princip hade lämnade alla myndigheter stan två dagar innan, så utan att informera och lämna tydliga instruktioner om kommande anfall. Så det är därför många beslut blev fattade utan att samråd med myndigheter. Så ingen visste på vilket sätt och med vilka medel skulle ryssarna anfalla ukrainska städer. Anfall från luften innebär fara för alla stående byggnader. Särskilt för vår museet som står högt på höjden, exponerat mot ryska helikopter, flyg och raketer. Så vår prioritering blev alltså att demontera basutställning och jobba för den nordiska källaren och skydda museets samlingar från eventuella bombningar eller anfall från luften. Och vilka kulturvärden var det då som ni här i det inledande skedet såg som särskilt viktigt att skydda? Det fanns egentligen ingen klar instruktion, utom ett sovjetiskt regelverk sedan början på 70-talet. Så att enligt den bör alla kulturvärden delas upp i tre olika grupper. Så mest värdefulla uppnämndes mästerverk av allmän, nationell och de som har världsbetydelse. Och även unika reliker knutna till kommunistiska partiets och Sovjetunionens historia. Så den andra gruppen borde uppfatta kulturvärden som hade regional betydelse. Så det är klart att idag kommunistiska och sovjetiska reliker är mindre prioriterade. Så i vår fall, den första gruppen bestod egentligen av föremål från forntiden, oavsett kulturell ursprung och material, och föremål knutna till Ukrainas statens historia. Så det är ungefär, om man tittar på det här som hur värderingarna liksom att förändrades, eller kriterier att skilja dessa grupper förändrades över tid. Och nu när ett halvår har gått sedan kriget inleddes, vilka konsekvenser ser ni att kriget så här långt har fått för kulturarvet? Under kriget framträder kulturarvet som landets identitetsstjärna. Så samtidigt börjar betraktas kulturvärdet som en del av världsarv och ett föremål som berör allmänt kollektivansvar. Många samlingar omflyttas och får tillfälliga skydd på andra platser, till och med i andra länder. En del av kulturella objekt och arkeologiska fornlämningar blev drabbade av beskjutningar och militära sammandrabbningar. Hur ser du att beredskapen idag och arbetet kring att fortsatt kunna skydda kulturarvet, kulturhistoriska platser? Finns det ett arbete på plats nu och har museisamlingar säkrats och så vidare på ett sätt som gör att ni idag ser att ni har en,
en plan på plats för att kunna så långt det är möjligt minimera fortsatta skador från kriget? Jo, det vi har evakuerat mest för det fulla delen av vår samling. Så att idag upplever vi en stor skillnad i jämförelse med den arbetsklimaten som vi hade i mars. Då hade vi oklara framtidsvisioner. Huvuduppgiften var att säkra samling med den styrka och material som var tillgängliga. Efter ryssarnas tillbakadragande från Kiev, museet begränsade sin aktivitet i många riktningar, till exempel utställningsverksamhet. Därför koncentrerade vi oss på fältarbete, nämligen insamlingen och dokumentering av krigsrelaterade föremål från Irpin, Bucha, Gastomel, alltså de hårdravade områden nordväst från Kiev. Dessa föremål utnyttjade vi i installationen som heter Invasion, som öppnades på museet i slutet av maj. I takt med återvändning av befolkningen till Kiev växte intresset i historia och museet. Vi jobbar på att aktivera ett par nya tillfälliga utställningar i tomma museets lokaler. En del av lokaler använder vi för tillfällig magasinering och spridning av internationella humanitära hjälp till andra ukrainska museet. Museets experter jobbar tätt med rikspolis med identifiering av beslagtagna utsamlare av biologiska föremål för att det förekommer sådant problem i Ukraina. Samtidigt jobbar vi med ett nytt koncept av kommande basutställning, den som vi planerar framtiden. Ja, vi pratade om det här om veckan och det känns ju faktiskt hoppfullt i allt det här eländet som är att ni faktiskt har kunnat öppna museet för besökare i Kiev igen. Ja, precis. Det här, vi letar efter liksom enkla former. Alltså, det är ganska så här buträtt. Egentligen inga buträtt varianter på det här, för det är ingenting som inräknas. Men som installationer och sen så är det lite mindre eller enkla utställningar där vi använder originala föremål, men i ganska så där begränsat antal. Så det, vi försöker göra det ändå, för det finns behov. Och vi måste liksom relatera till allt som pågår. Och det är inte alla utställningar som ska handla om krig. Det är också viktigt. För att vi måste lite byta ämne faktiskt. Och påminna folk också att det kommer ljusa rätt framtid. Vi måste belysa lite så här roligare sidor faktiskt. Och framtiden som väntar på oss. Mm. Hoppfullt budskap. Reaktionerna från omvärlden och fördömanden av Rysslands agerande har ju varit väldigt starka på alla plan och inom i alla sektorer. Inte minst har ju kulturarvssektorn runt om i världen varit väldigt tydlig med att både fördöma Rysslands agerande och uttala sitt stöd för de kollegor som finns i Ukraina. Hur har ni på plats i Ukraina upplevt omvärldens stöd? Jag måste säga, för, som jag sa, alltså, det vi hade liksom inga tydliga instruktioner eller liksom tydlig plan från ukrainska kulturdepartementet. Så många frågor var liksom väldigt sådär oklara. Jag tror det lite beror, som jag sagt, alltså från allmänt liksom delat politik. Så för att regeringen ville liksom inte sprida paniken på något sätt. Ja, fanns ingen information. Men däremot fick jag många frågor, i alla fall är det oro faktiskt alltså, från mina så, kollegor i Sverige. Sverige framförallt, att det är klart, alltså, det var några veckor innan så jag fått faktiskt alltså, frågor hur det är läget, eller, ja, hur ser det till och så vidare. Och om behöver vi någon hjälp. Så att det, ja, det om man säger så att omvärlden var mer aktiv faktiskt än ukrainska regeringen, måste jag säga faktiskt. Och det är klart att jag har fått frågor, särskilt de första veckorna, det var många frågor och även erbjudande liksom att de flyttade museisamlingar och så från olika länder, så Tyskland, Polen, Frankrike och ja, visst, så Norden och ja, så det
Och det har vi fortfarande gett många. Så det, just nu har vi stor behov för olika material. Det är som sagt uppbackningsmaterial, alltså andra saker. Och vi får ganska mycket från alltså danska Blue Shield Danmark. Så de har gett ganska mycket. Jag tror det är ungefär 10 ton olika material som de levererade till Ukraina. Så att vi har fått, och sen så vi, som jag sa, så magasinera en del av dem och sen sprida vidare till de ukrainska. Så de små museerna som ligger i östra Ukraina och södra Ukraina, som är mest hårdast drabbade och i stort behov. Så att, och sen parallellt jobbar vi lite så där med olika utställningsidéer. Så den här har vi också pågående samtal i Sverige och Danmark och så vidare. Vad ska vi kanske göra nästa år och så vidare. Och vi glömmer inte om forskningen faktiskt. Så att det finns en idé att fortsätta ett forskningssamarbete med Sverige. Alltså Statshistoriska museet och Nordiska museer. Och, så att, ja. Så vi har liksom alla möjliga riktningar för sådant samarbete. Stort tack för den lägesrapporten direkt ifrån Ukraina, och jag tar med mig både de positiva orden du ändå sa om att det finns en ljusare framtid, men också vikten av att vi fortsätter att från omvärldens sida hålla trycket uppe gentemot Ryssland och fortsätter att stötta våra ukrainska kollegor och se till att ni kan göra det arbete på plats som ni gör på ett fantastiskt sätt. Stort tack för den här pratstunden, Fredrik. Tack själv.